språkrören då ska berätta hur de ser och gör för att det är att det är en sån sak som är. God förmiddag. När land efter land faller för den råa högerpopulismen så ska Sverige visa på en annan väg. Vi har sedan valnatten arbetat hårt för att få till en lösning i den politiska mitten som inte är beroende av eller sätter Sverigedemokraterna i en utpressningssituation vid varje stort politiskt beslut. Ser man på det valresultat som medborgarna gav oss den 9 september så är den mest rimliga lösningen ett politiskt alternativ bestående av Miljöpartiet, Socialdemokraterna, Centerpartiet och Liberalerna. Inte för att vi delar alla politiska uppfattningar. Vi har 4 olika politiska program, har gått till val med olika hjärtefrågor. Men därför att vi delar någonting som är större och bredare än enskilda partiprogram. Vi är djupt förankrade i försvaret av demokratin. Och ingen av oss, ledare för våra 4 partier, är beredda att låta Sverige bli ytterligare ett av de länderna där högerpopulister får dirigera och visa vägen. Ja, och Miljöpartiet har under de senaste dagarna haft en rad möten, viktiga möten med våra interna organ för att ta ställning till förslaget som ligger på bordet om att ingå ett samarbete med Centerpartiet, Liberalerna och Socialdemokraterna. Hela Miljöpartiet står fullt enade i övertygelsen att vi ska agera mot att Sverigedemokraterna får inflytande. Men precis som Socialdemokraterna, Centern och Liberalerna har att ta ställning till det parti och det politiska innehållet i överenskommelsen så har också vi haft att pröva det politiska innehållet i överenskommelsen. Vårt förtroenderåd som bland annat består av distriktsordföranden och runt om i landet har haft överläggningar och lämnat sina synpunkter. Riksdagsgruppen har också överlagt och lämnat en beslutsrekommendation till partistyrelsen. Men det är partistyrelsen som fattar beslut i den här frågan. Partistyrelsen har nu med mycket stark majoritet beslutat att Miljöpartiet ställer sig bakom överenskommelsen med Centerpartiet, Liberalerna och Socialdemokraterna om alla 4 partier ställer sig bakom den. Det innebär att partistyrelsen också ställer sig bakom att Miljöpartiet fortsatt tar ett stort ansvar fullt ut för en grönare utveckling i Sverige och ingår i en regering tillsammans med Socialdemokraterna. Våra prioriteringar under förhandlingarna har ju förstås varit helt avgörande för både förhandlingsresultatet och beslutet som vi nu har fattat. För oss har det varit helt avgörande att Sverige fortsätter att göra framsteg på klimatområdet och att vi driver också konkret för ökad solidaritet. Och det kommer vi nu att göra. Det kommer att märkas redan i den vårändringsbudget som ska läggas fram senare i år. Som ni vet så gjorde Moderaterna och Kristdemokraterna en enormt stor nedskärning på miljö- och klimatområdet i sin budget. Jag kallar det en miljöslakt. Och man gick tillbaka på stora och avgörande investeringar som vi behöver göra för en klimatomställning i Sverige. Vi kommer nu att kunna åtgärda detta genom att istället göra kraftfulla satsningar på miljö och klimat i vår ändringsbudgeten. Av det totala reformutrymmet på 4,5 miljarder i den budgeten kommer hela 2 miljarder att göras på helt nödvändiga områden för miljö och klimat.
Det är närmare hälften av ändringsbudgeten som kommer gå till viktiga miljö- och klimatsatsningar för att vi ska nå de viktiga mål som riksdagen i bred politisk enighet har beslutat om att vi ska nå tidigare, både när det gäller klimatlagen och våra miljömål. Och i en tid när världens forskare säger till oss att vi har 10 år på oss att ställa om vi ska klara 1,5-gradersmålet som vi beslutat om i Paris, så är det här helt nödvändigt. Det finns också ett antal frågor på andra områden som har varit väldigt viktiga för oss, inte minst migration. Och där har en stor prioritering för oss varit att människor som är på flykt och människor som kommer till Sverige och människor som får rätt att stanna ska ha möjlighet att återförenas med sin familj. I förslaget till överenskommelse så återinförs rätten till familjeåterförening för alternativt skyddsbehövande. Det här berör många och vi kommer kämpa hårt för att den här rätten verkligen blir möjlig för människor som ska ha en chans att starta sina liv i Sverige utan att sakna och vara orolig för sina barn eller sina nära och kära på en annan plats på jorden. Vi har också kämpat för solidaritetsfrågor i form av LSS och här kunnat starkt kroka arm med Liberalerna. Och vi är stolta över att i den överenskommelse som nu ligger så finns en stark reformagenda för att steg för steg laga revorna i den personliga assistansen och säkra att alla som har rätt till LSS också ska, och assistans också ska få det. En tredje viktig sak för oss som är på solidaritetsområdet, det är att det finns i överenskommelsen som ni har sett om ni läst den ett bra politik för att möta utmaningarna med att så många människor, inte minst många unga, lever under hedersförtryck. En del i det som varit viktigt för oss är att människor som drabbas av hedersförtryck, offer för hedersförtryck, ska kunna ha en möjlighet att stanna om man är i asylprocessen. Att det ska finnas en skyddsgrund för detta. En fjärdedel som vi kämpat hårt för är att få till ett tydligt ställningstagande mot vapenexport till Jemenkriget. Och i överenskommelsen så uttrycker alla de 4 partierna som står bakom att vi inte vill se några nya affärer till de icke-demokratier som är aktiva i Jemenkriget. En sak som binder oss 4 partier samman är arbetet för jämställdhet. I den budget som MKD la fram till riksdagen och som fick stöd av Sverigedemokraterna så finns förutom stora nedskärningar på miljö- och klimatområdet också en nedläggning av Jämställdhetsmyndigheten. Jämställdhetsmyndigheten är avgörande för att vi ska kunna ha ett strukturerat arbete, komma bort ifrån projektfokuset och istället strukturerat kunna jobba mot mäns våld mot kvinnor, mot hedersförtryck, följa upp insatser och sprida arbetet framåt. Och i den överenskommelse som nu ligger så räddar vi Jämställdhetsmyndigheten. Jämställdhetsmyndigheten läggs inte ner. Det har varit en viktig fråga för oss och de andra partierna som står bakom överenskommelsen. En prioritet för oss i valrörelsen var också köfri barn- och ungdomspsykiatri. Vi vill att ett mål om köfri barn- och ungdomspsykiatri slås fast och att staten sluter ett avtal med SKL. Både om målets formulering, hur det ska utformas, men också om konkreta åtgärder för att nå målet. Ett sånt avtal måste såklart både handla om konkreta insatser för att bygga ut och stärka barn- och ungdomspsykiatrin där vi vill att staten ska ta ett större ekonomiskt ansvar, men också insatser mot det som skapar psykisk ohälsa av många unga. Mobbning, ojämställdhet, insatser som riktas just mot de grupper där vi ser att den psykiska ohälsan växer allra mest. Unga tjejer, hbtq-personer, unga med funktionsnedsättning. Och en ytterligare sak som finns i överenskommelsen och som jag vill nämna är det som Isabella tidigare har lanserat i sina sommartal i Avesta och som har utretts under den förra mandatperioden av Anders Wallner. Att införa utvecklingstid, en möjlighet till en omställning i arbetslivet. Att faktiskt ha chansen att gå ifrån
en plats där man inte fullt ut trivs och en möjlighet att säkra att man faktiskt får en chans att göra det som krävs för att hitta ett annat arbete eller starta ett företag. Utvecklingstid ger en sån chans. Ja, tack. Jag hade blandat ihop två papper, så att nu går vi tillbaka till kanske den allra, allra viktigaste frågan som vi har fått igenom i de här förhandlingarna. När vi gick in i detta så var det ju redan ett faktum att de stora skattesänkningarna från MKDs budget blir verklighet. Och det vi har drivit nu, det är att samtidigt som skatten sänks på arbete och företagande så ska den höjas lika mycket på miljöområdet. Under den här mandatperioden så ska vi göra en kraftfull grön skatteväxling på 15 miljarder. Det är den största och snabbaste skatteväxlingen i Sveriges historia under en grön skatteväxlingsrubrik. Det här är en enormt stor förändring på skatteområdet. Några av de miljöskatter som det handlar om kan vi se redan i den här överenskommelsen. Det handlar om skatt på farliga kemikalier i textilier och skor. Det handlar om en skatt på engångsartiklar, bland annat plastpåsar. Och det här gör ju inte vi bara för att säkra intäkter till statsbudgeten, men det gör också att vi får bort farliga kemikalier som ju är skadliga för vår hälsa. Och att vi också gör åtgärder som inte minst kan minska den plast som just nu fyller våra hav. Flygskatten, den blir kvar. Det här har inte varit självklart att nå fram i. Men nu är våra fyra partier eniga om att den svenska flygskatten blir kvar. Och att vi ska fortsätta arbeta för en internationell skatt på flygbränsle. Vi har också en lång rad andra delar när det handlar om flyget. Obligatorisk klimatdeklaration för flygresor. Miljöstyrande start- och landningsavgifter för flyget bland annat. Och inblandning av förnybara bränslen för flyget. Men om vi ska flyga mindre, då måste det också finnas alternativ. Och det är därför det har varit så viktigt för oss att de här vi fyra partier ska bli eniga om stora satsningar på tågen. Och nu har vi ett handslag på att de nya stambanorna för höghastighetståg ska byggas. Det kommer att göra att det blir mycket lättare och mer attraktivt att resa med tåg istället för flyg. Och vi frigör de gamla spåren så att det blir mer plats för regionala tåg. Vi ska också se en fortsatt utbyggnad av järnväg i norra Sverige och den beslutade planen för infrastruktur med stora investeringar i järnvägen kommer att fullföljas. En nyhet är att nu ska vi ge SJ uppdrag att upphandla nattåg med dagliga avgångar till flera europeiska städer. Och att regeringen ska också arbeta för att göra det enklare att boka utlandsbiljetter med tåg. Och här vet ju alla som har försökt göra det att det är en stor utmaning och att det är mycket svårare idag än vad det var för 20 år sedan. Och det ska nu åtgärdas. Och en annan mycket viktig fråga är att det blir ett stopp för försäljning av fossildrivna bilar år 2030. Och vi kommer också arbeta för ett mål för datum för slutförsäljning av fossila bränslen. Nu ska vi se om jag får rätt i mina papper här nu. Så fortsätter jag helt enkelt på fler gröna avtryck. Jag ska inte gå igenom hela överenskommelsen för den har ni ju kunnat läsa själva. Men jag ska nämna ytterligare några av de reformer som Miljöpartiet har drivit. Och som också har varit helt avgörande för att vår partistyrelse skulle kunna säga ja till det här samarbetet. En viktig fråga är att vi behöver se över all relevant lagstiftning för att se att den är kompatibel med klimatlagen.
för att vi ska kunna nå våra klimatmål så måste vi se hur alla relevanta politikområden ska kunna medverka till att vi gör det. Klimatpolitik är inte ett separat ämne. Det påverkar våra vägval inom allt vi gör, hur vi reser, bygger, tillverkar, konsumerar och så vidare. En stor del av de utsläpp som Sverige orsakar beror på saker som vi använder som tillverkas i andra länder. Nu får miljömålsberedningen i uppdrag att utreda hur vi kan sätta upp ett mål för hur Sverige kan minska sina utsläpp som hänger samman med saker vi importerar, de konsumtionsbaserade utsläppen. En annan viktig framgång för oss är att det blir förbjudet att leta efter kol, olja och gas i Sverige. Det blir ett förbud mot prospektering och utvinning av fossila bränslen i Sverige. Och här går vi troligtvis längst i Europa med ett sådant förbud. Byggbranschen. Utsläppen där är fortfarande orimligt höga och de behöver minska rejält. Vi är nu överens om att öka byggandet i trä och att ställa minimikrav utifrån ett livscykelperspektiv på byggande och att det ska införas krav på klimatdeklarationer för klimatbra byggande. En annan oerhört viktig och mycket oroande fråga handlar om bidöden, hotet mot våra pollinatörer. Det är grunden för jordbruket. Det är grunden för egentligen stora delar av den biologiska mångfalden och livet på jorden. Och om våra insekter dör på grund av miljögifter så har vi så många saker som vi idag tar för givna som är hotade. Nu ska ett åtgärdspaket tas fram för att hjälpa bin och andra pollinatörer. Och den sista saken som jag nämner här är också åtgärder vad det gäller våra hav. Vi har också, jag är väldigt glad att vi har lyckats driva igenom flera åtgärder för ett mer hållbart fiske. Vi är överens om att vi ska göra ett generellt stopp för bottentrålning i skyddade områden. Skyddade områden i våra hav är nu över 13%, så det här är ett mycket stort område och med möjlighet till undantag istället för som det är idag generellt öppet för bottentrålning och man istället behöver ha beslut om man ska stoppa det. Så en omvänd logik som är mycket bättre och en generell inriktning att minska bottentrålning. Tillsammans med fiskerikontroll och stöd för att byta fiskeredskap så kommer det här ge oss en stor bit på väg mot att få friskare hav. Och vi är också överens om ett program för att kunna köpa ut ålfiskare för att skydda den utrotningshotade ålen. Ni kommer att få en lista, ni har redan fått den, över våra viktigaste vinster och framgångar som är en mycket längre lista än så här. Och jag vill avsluta med att säga att Sverige står inför ett vägval. Antingen så låter vi rasismen diktera villkoren och att de kommer också att påverka de beslut och den politik som ska forma vår framtid. Eller också så går vi samman för att försvara en solidarisk och demokratisk värld. Och i land efter land så ser vi hur konservativa krafter går ihop med de högerpopulistiska och till och med högerextremistiska krafterna. Det här är en djupt oroande utveckling för Europa och för världen. Och om alla fyra partier nu ställer sig bakom den här överenskommelsen, då kommer vi i Sverige att ha gjort någonting mycket, mycket positivt för demokratin och för en hållbar framtid. Vi har visat att vi kan samarbeta över blockgränser och att vi också kan se till så att de högerextremistiska och populistiska krafterna begränsar sitt inflytande.
Vi tror och vet att Sverige kan vara ett föregångsland. Vi är ett land som många tittar på och sätter sitt hopp till, inte minst på miljö- och klimatområdet. Och också när det gäller att stå upp för solidaritet i en värld där dessa värden hotas i allt högre grad. Vi tror inte att det här kommer vara en helt lätt resa för våra fyra partier, men att det är en nödvändig resa för att fortsätta bygga ett samhälle i en öppen, liberal och solidarisk riktning. Och vi tror att det här är bra för Sverige. Tack. Thomas. Bara en liten. Jag hittade inte den här jämställdhetsmyndigheten i utkastet, men står det här? Vi är överens om att jämställdhetsmyndigheten ska återstartas. Jo, jag tänkte bara fråga. Den här skatteväxlingen, ingår värnskatten i den? Det gör den inte. Okej, så att det är 15 miljarders skattesänkningar på arbete utöver borttagande av värnskatten? Vi är överens om en stor skattereform och att sätta spaden i backen för att få till den. Vi är också överens om ett antal konkreta skatteförändringar där värnskatten är en, och Isabella har nämnt ett antal miljöskatter. Vi kommer att vara vakthunden för att säkra att när vi tagit oss igenom den här mandatperioden så ska minst 15 miljarder ha skatteväxlats. Vi ska ha höjt minst 15 miljarder på skatter som gör det dyrare att skita ner, och samtidigt ger vi ett utrymme för att sänka skatter på jobb och företagen. Och där ingår inte den här marginalskattesänkningen som står här? Alla budgetförhandlingar är inte färdiga ännu. Du kan vara trygg med att vi kommer att vara vakthunden för att säkra att det blir minst 15 miljarder i skatteväxling. Utöver detta? Ja, minst 15 miljarder ska det vara höjda miljöskatter. Ni har ju gått till val här nu. I er valmanifest för 2018-2022 så står det: vi vill minska de ekonomiska klyftorna i Sverige. Det är svårt att hitta det i det här utkastet. Hur gör ni det? Ja, det är sant att det här har varit en av de stora diskussionerna i våra beslutande organ, och att det här ger en ny riktning för Sverige. Och vi ser att sammantaget så är det här det bästa för en solidarisk utveckling. Och vi kommer att arbeta för att också se till så att de som är allra svagaste i samhället, att det ska finnas reformer och hänsyn till det. Och det är ju vår också ingång i den här, att vi säger ja till den här överenskommelsen, att vi tror att vi kan göra det. Men det finns det här i utkastet? Det handlar om att vi ska ha en stor skattereform. Och utifrån de parametrar och det som också står i överenskommelsen, att vi inte ska öka klyftorna, så är ju det också vår ingång i det. Det finns ju en del konkreta saker i överenskommelsen som innebär att vi verkligen gör Sverige starkare för de som behöver samhället allra mest just nu. Så att vi alla kan vara trygga med att samhället fungerar starkare. Dels investeringar i vården, dels investeringar i LSS-assistansen. Att se till att laga revorna som finns i LSS-systemet. Men det är helt klart så, efter, och det har vi fått med oss från våra diskussioner i våra beslutande organ, att vi kommer att fortsätta behöva slåss för investeringar och satsningar för att säkra rättvisan och solidariteten i regeringsprogrammen framåt och i budgetförhandlingarna framåt. Helt enkelt satsningar på de som har det allra, allra tuffast i Sverige. En fråga bara. Du sa stark majoritet i partistyrelsen. Vad var det för röstsiffror? Nej, men vi berättar inte om röstsiffror, men vi kan säga att... Gör alla partier nu? Ja. Ska ni vara de inte? Det är ju märklig utveckling. Men, nej, men vi talar inte om exakta röstsiffror, men det var en stark majoritet. Men är det en stor minoritet då? Frågan skulle ställas här. Vilka var de frågor som de här som inte tyckte att man skulle ha i linjen, vad var de oroliga för? Varför ville de göra något annat? Ja, det handlar ju om dels fördelningspolitiken, och det handlar om vissa sakfrågor på miljöområdet. Skogen och strandskyddet och frågor som har varit uppe. Och att vi ska fortsatt vara ett starkt miljöparti. Men en stor majoritet har beslutat att vi står bakom detta. Vad var alternativet de här andra handlade om? Att gå i opposition eller vad?
Nej, enigheten är väldigt stark om att vi ska göra det som nu krävs för att säkra att Sverigedemokraterna inte får inflytande över en kommande regering. Det är enigheten total, skulle jag säga, i Miljöpartiet, att vi ska klara att göra det. Men det vi också då utifrån den ingången hade att granska i först förtroenderåd och sen riksdagsgrupp och partistyrelse, det är ju det politiska utfallet av de här förhandlingarna. Är det här tillräckligt eller behöver man gå tillbaka? Och där är ju, har ju vi varit tydliga att det här är en förhandling där vi nu står inför att säga ja eller nej. Och då fick vi en stark majoritet för att säga ja. En sista fråga, förlåt, du nämnde LSS. Det kom ju en utredning för bara några dagar sedan. Ska den i papperskorgen i och med att vi har kommit överens om en ny? Ja, det finns mycket i den utredningen som aldrig får bli verklighet. Det är helt uppenbart. Så den ska ju. Yeah. Utredningen innehåller väldigt mycket, ska sägas. Jag hoppas att man till exempel kan ur utredningen hämta det som krävs för att säkra rätten till stöd för till exempel sondmatning. Men det finns mycket i utredningen, till exempel att man inte ska ha möjlighet till assistans som barn, som jag menar aldrig får bli verklighet. Och i den här överenskommelsen så går vi åt ett helt annat håll. Vilka är de tre viktigaste punkterna som ni inte tyckte om i den här överenskommelsen? Ja, men det handlar om alltså, övergripande fördelningspolitiken, och som jag nämnde, det finns också som miljöorganisationer har uttalat, som ju har välkomnat den här överenskommelsen som det ligger på bordet nu, men också skog och strand. Vad är det i skogen som ni inte tycker om? Nej, men det är viktigt att vi också sett, vi måste se till så att vi uppnår miljömålen, och här har vi en skiljelinje mellan oss och Centerpartiet, men vi har också... Kan du beskriva den här skiljelinjen? Ja, skiljelinjen handlar ju om det som handlar om hur starkt miljömålen ska också kunna väga i förhållande till äganderätten. Men vi ser ju inte att det här som ligger på bordet nu är av den arten att vi inte står bakom. Ska vi köra enskilda?